Svenskt kött presenterar Hållbarhet Förpackningstyper. Detta är ett tråg som används av butiker som själva styckar och packar sitt kött. Den består av ett tråg och en mjuk film som skyddar köttet. Köttets hållbarhet är cirka fyra dagar för helt och skivat och en dag för färs. På undersidan bränns plasten som försluter förpackningen. Atmospack är en typ av förpackning som används när köttet styckas och packas på fabrik. Den består av ett plasttråg och en skyddande film som är styv. Den styva plastfilmen svetsas fast runt hela kanten vilket gör förpackningen helt tät. Hållbarheten ligger på mellan 7 till 10 dagar för helt och skivat och cirka 5 dagar för färs. Skinpack är en helt annan typ av förpackning där köttet ligger vakuumförpackat i botten av ett tråg. Fördelarna är att plasten är helt tät och köttet ligger i en helt syrefri miljö som förlänger hållbarheten men framförallt allt mörar köttet ända fram tills förpackningen bryts. Hållbarheten ligger på cirka 21 dagar eller längre för helt och skivat kött. Dubbeldäckare är en skinpack med en extra film som skyddar köttet från skada. Hållbarheten ligger på cirka 21 dagar eller längre för helt och skivat kött. Vakuumförpackning är en förpackning där köttet ligger i en helt syrefri miljö och möras fram tills förpackningen bryts. Den passar bra för hela detaljer eller större bitar. Hållbarheten ligger på cirka 21 dagar eller längre för helt och skivat kött. Samtliga av dessa förpackningar kan man idag hitta i butikernas köttdiskar. Kött är en känslig råvara. Oavsett typ av förpackning är det viktigt att förvara köttet vid rätt temperatur. Titta därför alltid på förpackningen och följ kylanvisningen från styckare eller leverantör.